Vissa sköldpaddor, som exempelvis aldabrasköldpaddan, kan bli över 150 år gamla. Men precis som andra djurgrupper varierar livslängden beroende på vilken art det är. Jag har en rysk steppsköldpadda som heter Bosse. Hon kan bli mellan 50 och 100 år gammal. Så även fast Bosse inte är mitt äldsta djur just nu, kommer hon överleva alla djur här hemma i djurrummet. Så om du skaffar en sköldpadda som husdjur, kommer du ha en familjemedlem i många år.